Na? Repa. Repa? O, geras, repa tai negausiu. Na, o tu, ką matai ten? Švediška. Švediškai, gerai, gerai. O paskui lietuviškai dadėsime mes tau, gerai? Važiuojam, ateik arčiau. Väntade och docken och klev in på en server och fick ett block-headshot. Men jag bara vänta. För jag hatar den pistolen så jag ska kunna det där. Jag vill köpa något annat. Typ en Anton. Han har något kevlar och hjälm sen bara så springer inte detektiven och står still. Dumma bomben, ja det är så det går till. Vi slår till när min spanar. Glider in med öppet, determinerar varenda bana. De klampar på G, jag sticker dit jo. För att jag inte har lika beröring som mitt och men det gör inget. Springer dit och spär istället. Samma sak hela jävla kvällen. Man bra någonsin och fake nyttor. Men man vill att de ljuger. Glider, kastar flashangen och till och det kastar både när man är skitvill. Jämför med att spela CS, det är jävligt taggad. Vad fan är det för skit det är? Så är vi laggad. Det tror verkligen att du är alert. Men du får fan inga gästledare. Plus lite radio, jag behöver hjälp med mitten. Jag springer ut att det går så skit jag en pitten. Jag är en ten som spelar Counter-Strike. Vid gatan och vrölar, jag är en ten som spelar Counter-Strike. Dricker Coca-Cola. Counter-Strike rösta prata. Jag på alla dagar, en ten som spelar Counter-Strike. Hela jävla dagen. Ten som spelar Counter-Strike. Vid datorn och vrölar, jag är en ten som spelar Counter-Strike. Dricker Coca-Cola, jag är en ten som spelar Counter-Strike. Med på alla dagar, jag är en ten som spelar Counter-Strike. Hela jävla dagen. Lyssna på den här låten, för den är verkligen fet. Ingen våld så nöjd, för Counter-Strike är verkligen het. Och nu är vi som har hamnat i fläsket. Ska du spela så ska du fan rista på fisket. Vigorna. Men det är redan dags att spela. För ingen dominerar så blir det Amerika. Vi sliter med att någon whinar. Glider en möbbetit. Ja, det är gott. Okej, allting Tarilla. Vi slutar snacka skit igen med Liron Tarilla. 16 000. Behövs bara Tarilla dagen. För då kan jag inhandla alla vapen. Tog det näger. Det är inte alls vart Liron inte får massa headshots för oss två. Nu čempiausias seniausias. Aš išversiu trumpiau, žinokite. Atvažiavome į Lietuvą. Čia yra kalėdų senis. Pas močiutę į svečius, o kalbėsime kaip švediškai, ne? Dainuosim. Švediškai. Ir sulošim Counter-Strike'ą. Dabar tu trumpai išversk, apie ką buvo. Apie ką buvo. Nu trumpai, labai trumpai mintį pačią.